Jag tyckte det var lite spännande att det var många här i lokalen, men ändå inte alla som visste när Anna Hemlin ställde sina frågor inledningsvis att utmattningssyndrom är den största anledningen till sjukskrivning. Tänk vad rapporterna duggar tätt ändå nu för tiden om det som handlar om stress på jobbet. Bara förra veckan läste jag en artikel i DN. Den handlade om tjänstemän den här gången. Där 6 av 10 tycker att stressen ökat bara under det senaste året. Och precis som i tidigare rapporter så är det hög arbetsbelastning som anges som skäl till denna psykiska ohälsa. Det är väldigt många människor som är sjukskrivna på grund av stressrelaterad psykisk ohälsa. Och det påverkar hjärnan i allra högsta grad. Det finns forskning och det finns kunskap som verkligen borde påverka hur rehabilitering eller rådgivning utformas till de som är drabbade. Hur påverkas hjärnan egentligen av långvarig stress är frågan. Och här för att prata om det har vi professorn i neurofysiologi och integrativ medicin. Det som handlar om helhetssynen på människan. Författaren och debattören och mannen som ofta också ger råd i tv-sofforna. En varm applåd för Martin Ingvar. Tack. Ska vi se om det här fungerar. Hej på er. Hur är det? Får jag på mina bilder här? Titta. Det är testat så att det ska fungera. Det gick när jag var hemifrån. Gick hemifrån. God dag på er alla. Den största stressen man kan uppleva när man intervjuar människor är att stå på scen inför en okänd publik. Tycker de flesta. Därför då börjar man tänka på, amen, vad tänker hon på? Och hon? Och varför tittar du på mig så där? Och så plötsligt så stannar det till och så börjar man känna efter en massa saker inom sig. Och då upplever man den där känslobotten inom sig som säger liksom, du är hopplös. Fake it. Okej, då kör vi på ett leende och så blåser vi upp oss och så kör vi. Ni vet, det som är det normala stressvaret, det som är det normala inom oss, att vi måste ha ett system för att hantera yttre påfrestningar. Man glömmer ofta det. Alltså det finns ingenstans i världen som stress är så farligt som i Sverige. Och det är delvis beroende på att vi har en diskussion omkring stress som så att säga mera är grundad på problemdelen och mindre grundad till vad har vi egentligen vår hjärna och vårt stresssystem till. Lite grann den balansen ska vi tala om idag. Och då är det ju så här att varför får jag inte på mina bilder? Det är jätteblått där. Det borde komma en bild där nu. Han heter Nils. Nu känner Nils stress. Nils är en hygglig kille. Han gör nog så gott han kan. Det finns en problematik som... Ska jag koppla in och ur igen? Den är inte inkopplad så du får inte signal ut. Det tycker jag var taskigt. Om du får den här signalen då. Jag tyckte att vi gjorde det ganska bra tidigare. Ja, titta igen. Ja. Då kan man ju ställa den här frågan som Josefin ställde för några år sedan. Vad är det för fel på er vuxna? Och när man gör det på en vårdcentral i en hygglig kommun i Stockholms ytterförorter som inte är den allra fattigaste, absolut inte den allra rikaste.
så kan man ju få svar på den frågan antingen genom att fråga några stycken eller så kan man göra totalstatistik. Och då inser man, precis som har sagts idag, att väldigt mycket av det som kommer till vårdcentralen presenterat som ett ont finger i själva verket är ont i själen. Alltså 40-50% är det vi talar om, som där det primära egentligen är en slags bristande anpassning till sina egna ambitioner. Som ibland tar sig sjukliga uttryck och kommer över i det som kallas för psykiatrisk diagnos. Men som så att säga ligger där i gränslandet. Och det beror ju mycket på att vi har två stora samhällssystem. Vi har ett samhällssystem som heter sjukvården, som hanterar den här dimensionen. Det vill säga, om vi är friska eller om vi är sjuka med en diagnos och att vi har något slags ställe här någonstans där man, när man går härifrån till hit, ja, då får man en diagnos, och när man går därifrån till dit, ja, då är man botad. I själva verket så är skillnaden hårfin precis på det stället. Och särskilt när det gäller det som kallas för kriteriediagnoser, det vill säga det som vi har inom psykiatrin. Jag ser på dig att du är sjuk, du berättar för mig att du inte mår bra. Okej, då kallar vi det för sjukdom. Och det där ger ju ett bekymmer, för samtidigt så har vi ett annat stort samhällssystem. Det är det som vi kallar för Försäkringskassan eller socialförsäkringarna. Det vill säga, jag mår bra eller jag mår dåligt. Och då visar det sig på något väldigt udda sätt att ganska mycket av Försäkringskassans verksamhet finns här, i det här området. I gränslandet mot diagnos. Det vill säga det odiagnostiserande, jag mår inte bra, kriteriet. Och när tiderna är goda, då får alla vara i den rutan. Och när tiderna är onda, vilket de är ungefär med en 12-årig cykel, va, då kommer vänliga politiker och så säger de att vi måste ha fasta diagnoser. Så lägger de tryck på detta området. Och då ska man ha slutdatum för försäkringssystemet. Man ska ha återanpassningsregler som ingen jävel kan följa eller ens förstå. Och man ska ha en massa grejer bara för att minska detta. Och det enda vi vet när man lägger på den typen av tryck där, det är att de med svaga sociala nätverk, det är de som klipps till. Men de andra går vidare i livet ganska oklippta. Och det är tufft. Det är riktigt tufft. Det vill säga, vi har två värderingssystem ifrån samhället. Och just när vi talar om stress och maladaptiv stressdiagnos och ångest, depression och hela den delen utav psykiatrin, så hamnar vi ofta i att vi har en inte alltid toppdiagnostik, inte alltid en välorganiserat möte och omhändertagande på sikt. Och väldigt ofta en medikalisering i den meningen att vi så att säga använder i vissa fall vår farmakologiska arsenal utan, alltså inte med den reflektionen som behövs för att göra det på ett kvalificerat sätt. Vi har så att säga en del att arbeta med, som jag sa till mina barn när de gick i högstadiet. Vi har nu en arbetsmarknad där var och en har rätt att arbeta ihjäl sig i sin egen takt. Och det är ju den huvudsakliga effekten av att vi har gått ifrån det tribala arbetssättet. Där gruppen höll reda på att den som jobbade för mycket jobbade lagom mycket. Den som försökte höja ackordet fick stryk. Och den som skolkade fick minsann jobba av sin del. Det vill säga, vi höll reda på arbetsmängderna i arbetsgruppen. Idag gör vi inte det. Utan vi lastar på oss, när vi sitter där framför våra skärmar, så lastar vi på oss hela tiden mer och mer och mer. Och det gör det att vi har tagit det som har varit portionerandet av arbetet. Har vi tagit ifrån att låta gruppen
fördela. Till att väldigt tydligt låta den enskilde vara gränssättande. Och det är en stor, mycket stor social förändring. Och sen har vi gjort motsvarande saker i privatlivet genom att alla människor nu klättrar upp sitt privatliv på sociala medier. Så har man ju liksom visat där vad man ska prestera. Så har man det snyggt hemma så är man på Tumblr. Och har man ett stort festliv så är man på Instagram. Och har man ingenting att göra förutom en katt så är man på Facebook. Men alla är där. Och det är ingen dålig sak. Problemet är bara att det är ytterligare en sak att hålla reda på, särskilt om man är på alla tre. Och det gör det att det som vi har talat om, väldigt mycket arbetsrelaterad stress, i allt större mening när vi tittar efter och gör ordentliga mätningar och tittar på, gör så att säga en 360 på de som söker för problematiken, så är det mer än bara arbetet. Men vi vet att arbetets organisation med allt lösare anställningsformer, allt högre grad av gigekonomi, allt tydligare att antingen är man med eller så är man inte, har en ganska stor del i detta. Det kan man nog säga. Är det bara arbetet? Ja, det är ju både det här med nya arbetssätt, lösare anknytning. Men också att vi har en hel ungdomsgeneration som är väsentligt sämre förberedd för ett arbetsliv som ställer krav. Eller som mina barn sa i högstadiet. Va? Ska jag arbeta? Och det nya arbetssättet där allt större delar av de individuella prestationerna värderas. Vi är alltid uppkopplade och har en svag gräns mellan arbete och arbetsliv. Thank you for all your hard work. Yeah. Vad är det för diagnoser vi talar om? Jag tycker ju att vi har ju en diagnos som har slagit igenom väldigt väl i Sverige som då kallas för utmattningsdepression, utmattningssyndrom jämfört då med det mer amerikanska burnout och ett antal andra. Men det som är väldigt tydligt när man går in i detta, det är väldiga överlappningar mellan alla dessa diagnoserna. Och det innebär alltså att vad vi talar om när vi diskuterar såna här, hela den här problematiken, det är att vi talar ofta om ganska stora blandbilder. Blandbilder där vi har kända och okända riskfaktorer. Där vi har kända och ofta svårgenomförda bra sätt att möta de problem som personen har. Och vi har också lättare att möta vissa symptom än andra. Jag har ju haft privilegiet att få jobba tillsammans med ett gäng ute på Gustavsbergs vårdcentral där de ju har på ett väldigt kvalificerat, varit med också faktiskt, jag är lite stolt över det att jag har fått vara med, organiserat upp en väldigt välorganiserat möte i primärvården för psykisk ohälsa. Och då inte bara av det, utan av alla andra slag. Och det har gjort att man har skaffat sig en unik erfarenhet av hur just överlappningen spelar roll. Hur min egen ambition, attityd i förhållande till de symptom jag upplever spelar roll. Och hur min egen kunskap om mina kroppsreaktioner spelar roll. Frågar man en ung i 17-årsåldern idag som har lite magknip, så är det ju jättejobbigt. Men för oss andra så vet vi, ja, men jag är bara lite hungrig. Det finns alltså idag en ganska spännande förändring i och med att vi idag lär oss på tvären via sociala medier om vad som är farligt och jävligt. Jämfört med när vi lärde oss på höjden från tidigare generationer. Jag menar, som min morfar sa, en stor negativist. Han sa liksom att nej, det blir aldrig bättre, det har aldrig varit bra. Men det är väl ett fördragbart lidande.
idag ska ju allting vara på topp hela tiden. Man kan ju liksom bli stressad av att man inte är på topp hela tiden. Och sen så plötsligt ska man kokettera med sina symptom. Det förekommer ju en del också. Vad som är viktigt att hänga med på här, och det här är då ett gammalt Beck-diagram, alltså en av de stora duktiga tidiga teoretikerna och praktikerna inom området. Jag tänker inte prata om den bilden, utan jag tänker bara påminna om att när vi säger vi kan kalla det utbrändhet för enkelhetens skull, jag gillar inte ordet, och hjärnan, så är det ju två komponenter. Det är det alltid när det gäller hjärnan. Det är både hjärnans funktion och hjärnans struktur. Och då finns det en del studier, jag ska klara av dem ganska snabbt, som säger att stressar man så går hjärnan sönder, den blir mindre och krymper som ett russin. Och är man god och glad och äter grönsaker och motionerar mycket, så blir hjärnan stor och duktig och håller längre, och man förskjuter bäst före datum bortåt. Svaret på det är att ja, det ligger lite i det. Ja, det ligger lite i det. Men that's not the whole story. Jag är mina vanor, jag är min person och jag har min stressaxel. För några år sedan så gjorde vi några studier tillsammans med, det var Marcus Heilig och det var Maria Åsberg, det var Kristina Wahlberg och ett antal andra. Så tänkte vi så här, det är ju så konstigt. För om jag mäter mina stresshormoner så är de så höga. Och jag har då, vad jag vet, inte några jättesymptom på utbrändhet, även om jag känner mig lite kass dagen efter, kvällen före. Så är de på en viss nivå för mig. Och om jag mäter på ett stort antal personer som är sjukskrivna långsiktigt, alltså mer än 3-6 månader för utmattningsdepression, så har de exakt samma vilonivåer. Det vill säga, de har inte jättehöga som om de var stressade hela tiden. Och de har inte gett, liksom, det ser normalt. Vad är problemet då? Och då fick vi en lite kul idé som vi gjorde. Nu ska vi lära oss fysiologi. Det här är dagens första lektion. Jag kommer få höra er på det. Va? Det här är hjärnan. Den ser ut som ett katrinplommon till frukost. Va? I hjärnan, mitt inne i botten. Ja, det där var ju klyftigt. I hjärnan, mitt inne på botten utav hjärnan, där det blir grönt nu, det var gult nyss. Fiffigt, va? Där inne finns något som heter hypotalamus. Så hypotalamus lyssnar av övriga hjärnan och säger: åh, nu är det larm på gång. Stand by for a stress reaction. Och det gör den genom att skicka ut cortisol releasing factor, CRF. Från hypotalamus ner till den här lilla prylen som hänger här nere. Den här lilla prylen här nere som heter hypotalamus. Så här, om ni inte vet vad den är, så peta hårt i näsan så kommer ni snart till den. Och i hypotalamus så frisätts då ACTH, alltså det hormonet, den blodsignalen som skickas till binjurarna, så kramar man till vid binjurarna och så kommer kortisolskyddet mot stress ut. Men det är samtidigt ett tecken på att man har varit utsatt för stress. Och det är en alltså normal reaktion. Man blir liksom upplivad och stridsvillig. Man ser glad ut trots att man är skitstressad. Ja, ni vet, man står på scen. Det är liksom evolutionsmässigt prioriterat att ha funktion i detta. Vad vi fann då var att vi gjorde följande. Istället för att
retas med våra försökspersoner, det får man inte göra. Så gav vi dem intravenöst sånt här CRF, den här historien. Och så kollade vi hur bra funkar stresssystemet. Hur mycket kan man krama binjurarna? Och då visade det sig att de som hade varit sjukskrivna ett par månader med hela kriteriediagnosen, de hade ett mycket lägre svar utav skyddet för stress akut. Och vad som var riktigt konstigt och som faktiskt är ett originalfynd utav riktigt värde, det är alltså att det var en kvarstående sänkning flera år efter, även för de som symptommässigt mådde bättre. Och det var en nyhet som lite grann pekade på det som man hade förstått när man tittade på siffrorna. En gång sjukskriven en lång tid för utmattning, kvarstående risk för förnyat insjuknande. Därför helt enkelt att man får att inte ha tillräckligt med kortison ombord, eller kortisol ombord, är en sak som ger den här väldigt specifika urlakningskänslan. Jag orkar ingenting. Jag orkar inte hålla ihop mina tankar. Jag orkar inte lyfta huvudet. Jag orkar framförallt inte tänka på allt skit som skulle kunna hända om det hände. Och alla de där sakerna. Och då kan man praktiskt taget räkna upp vartenda symptom i ligan som man brukar fånga in i de här sammanhangen. Och det kommer tillbaka precis när man tittar på detta. Är detta då en hjärnsjukdom? Ja. Det är ett tecken på långvarig stress som i sin tur har så att säga förändrat den fysiologiska funktionen i hjärnans kommunikationssystem med omgivningen. För en av de organ som lyssnar mest på det här med kortisol, det är ju faktiskt hjärnan själv. Och då den här så att säga rädslan för utrötthet, och då plötsligt lär man sig att jag reagerar ju så taskigt på stress, så stress måste vara farligt, det vill säga jag ändrar mig som person. Och det är en väldigt spännande samverkan mellan en långsiktig fysiologisk förändring till en långsiktig psykologisk förändring i hela mitt sätt att angripa livet. Jag blir en annan person utav det som jag har varit med om. Jag menar, de flesta använder ju ganska många år för att borra in huvudet i väggen. Och då hinner man ju anlägga ett antal vanor under den tiden. Och då undrar man, var i hjärnan är det detta förändras? Därför man blir ju annorlunda. Man upplever sig själv som annorlunda. Anhöriga upplever en som annorlunda. Och i många fall går det bra. I vissa fall går det inte bra. När det gäller så att säga relationsbildning i de här sammanhangen. Ja, då tittar man in i hjärnan och så hittar man det här med vad är det som skapar vår personlighet och vår relation till omgivningen. Och då finns liksom en massa olika. Då ser vi att det är ju egentligen hela hjärnan. Hjärnan är ju jaget. Och där har vi ju då, kan vi då säga att när vi kommer dit, då är våra specifika kunskaper mellan vad det som är symptombilden och det som är förändringen i hjärnan, de är ganska svaga. Sen är det dessutom så att det här är ju kultur. Alltså hur vi beskriver oss själva är ju väldigt kulturbundet. Och till exempel så kan man säga det att om man går till doktorn så får man sannolikt följande råd. Gå ut och gå mycket. Se till att ha regelbunden sömn. Ät rätt. Umgås med dina vänner och ställ inte för höga krav på dig själv. Jättebra råd. De vet vi funkar. Problemet är att vi vet också att råd givna på det sättet följs inte. Det är alltså evidensbaserat att doktorns råd på det sättet inte fungerar. Och då kan man ställa frågan, men varför gör jag inte, om jag själv tycker det är bra, varför gör jag inte som jag säger?
Och då har vi ju gått igenom, om man går igenom historien, så är det ju så här att vi har alltid skylt på någon annan. Det ena är ju liksom, jag är en dålig människa. Sen så har du gått vidare då med att det är morsans fel. Och sen har vi gått vidare, det är säkert någons fel. För att inte säga att det är den mera sociologiska varianten. Så här, det är hela samhällets fel. Och sen är det genala, eller det kanske inte ens är något problem, postmodernismen. Eller det kanske är evolutionen som kan förklara det. Och som vanligt så brukar ju evolutionen ha rätt. För er som är jätteintresserade av det här så finns det en bok som är underbar att läsa. Det är Bob Sapolsky som har skrivit boken Varför får inte zebra och magsår? Och det är en jättebra bok. Han vet vad djur gör och sånt. Så han är en bra kille. Men det är en djupt underhållande bok. Men en av biprodukterna av att vi är så himla bra på att göra planer, det är att vi gör planer som vi är besvikna för att vi inte lyckas genomföra dem. En av biprodukterna för att vi kan se in i framtiden med vår hjärna, det är att vi också kan se allt helvete som ska hända där. Och den biprodukten anses ju vara det som är så att säga framåt problematiken, det vill säga ångest inför framtiden. Och det anses ju vara en av de sakerna som så att säga har kommit sent i evolutionen och en del i förklaringsbotten i det som vi diskuterar. Vänta, jag ska hoppa över den. Jag har 25 minuter till, va? Sju minuter till. Jag tänker ta en extra för att jag inte fick bild från början. Men annars så klarar jag det. Nu ska vi göra ett test på er. Då är det så att en av de problemen, de tidiga varningssignalerna, det är att man inte kommer ihåg. Man gör som Victor Borge när han står på scenen så här. Det här har jag en bild på mina barn. Det här är... Jag kommer ihåg det när jag träffar dem. Så här är det. Nu är det så att för er som... När ni svarar ja, då ska ni svara på det sättet. Alltså ni ser, ni så svarar man ja. Va? Och när ni svarar nej, då ska ni svara på det här sättet. Har ni förstått? Nej, det har ni uppenbarligen inte. När jag frågar er nu, har ni förstått hur ni ska svara? Bra, då är jag nöjd. Och då ska vi göra då ett litet test på er. För ett av de problemen som vi har, det är att man tycker att ens närminne blir påverkad. Därför att det här ständiga stresspådraget under insjuknandeprocessen negativt påverkar det som vi kallar för minneskonsolideringen. Och då så tittar man på minnet och då kommer jag visa ett antal ord och då ber jag er komma ihåg dem. Och sen kommer jag fråga er om ni har sett de orden. Det är alltså en ganska enkel sak. De flesta kan göra det. Då visar jag orden nu. Titta på dem och lägg märke till vilka ord som står där och så kommer jag fråga er sen. Och nu har ni sett de orden, då kommer jag prata och säga några dumheter en stund bara för att ta bort er fonologiska loop som ni har i närminnet. Så att jag stör er nu precis som medarbetarna som kommer in och säger tjena, ska vi gå på lunch idag? Det var klart. Va? Så, nu har jag gjort det. Nu har ni tänkt på de orden jag skrev ut där. Va? Och räck upp handen då om det stod... Bra. Räck upp handen om det stod... Tack. Räck upp handen om det stod. 25% ungefär var det, va? Då ska vi då naturligtvis titta efter på svaret där. Fanns ordet sött med? Det är alltså 8 ord. Jag sa att jag skulle föra er på dem.
Och vad är det jag har visat med detta? Jo, att vår inpräglingsförmåga är ganska ömtålig. Vi använder oss av många trick. Genom att gå på de här tricken lite grann så är det ganska lätt att lura 25% av den vuxna befolkningen att komma ihåg fel ord. Och man är helt på det klara med att det är så. Lägg ovanpå det känslan av stress och ångest inför framtiden och så vidare. Det är klart det inte funkar då. Är det ett tecken på hjärnskada? Ja, det vet det tusan som det heter. Det är liksom att däremot så är det ju tecken på att jag är förändrad i min förhållningssätt till att vara närvarande i rummet och så. Så där finns ju en del i detta att hämna. Det är aldrig fel på ungarna som det heter. Men alltså, kom ihåg det att vår hjärna utvecklas i princip 90% i första åren. Och 12 nya ord varje dag fram till 7-årsåldern kodar in. Alltså, det är en häftig maskineri. 700 synapser per sekund bildas fram till 7-årsåldern. Det är rätt mycket. Lagom stress för det systemet är en förutsättning för att det ska tagga in, kunna fungera i de sociala sammanhangen. Och man bygger det bäst genom att vara med andra, som det heter. Så att när vi bygger vår hjärna så behöver vi ju både arvet och miljön för att vi ska kunna bli den individ som vi är. De här långvariga stresstillstånden som vi har, de har alltid funnits. Vi har idag ett annat krav på att individen ska kunna styra sig själv. Det är alltså inte för mig underligt att vi så att säga får en clash mellan det som är så att säga normalvariationen i befolkningen och det som är arbetsmarknaden som nu totalt håller på att förändras. Hur är det för individen? Jag ska avsluta med att säga då omkring de här frågorna. Det här kan man ju prata om hur mycket och hur länge som helst. Det finns ett antal riskfaktorer som vi känner till. Det finns ett antal rehabiliteringssätt som vi känner till. Och det finns också ett antal bevisade sätt att inte rehabiliteras. Det är precis som med allt annat en viktig del i att möta individen där individen är. Det gäller att ha konstant idésamverkan med personen som söker vård. Jag måste vara med i tankarna på vad jag ska göra av mitt liv. Det kan vi säga, det är ju inte den normala patriarkala sjukvårdens starkaste kort. Och det gör också att vi har en ganska lång resa tillsammans med alla de som har fått den här typen av diagnos. Att förbättra detta, systematisera det och skala upp det på ett ansvarsfullt sätt. För det är så, och det kommer fortsatt att vara så, vissa av de som får den här typen av diagnoser, de kommer aldrig tillbaka till arbetsmarknaden. Men långt många fler än idag borde kunna göra det med kvalificerade insatser. Och kunskapen också om de här långsiktiga fysiologiska förändringarna gör också att rådgivningen kan göras väsentligt robustare. Träningsprogrammen kan göras väsentligt robustare. Och det gäller som vanligt när det gäller allting som vi gör inom medicinen. Systematik, kunskapsbasering, fråga efter hur det går. Det är liksom bara den vägen vi kan gå framåt. Tack. Tack så mycket, Martin Ingvar. Tycker du att läkekonsten, jag får säga att ni i vården är på rätt väg när det gäller, har läkare fattat det här att det gäller att ta med patienten? Du ställer just fel fråga. Okej. Okay. Alltså det jag säger sällan är, det finns så att säga, och grejen är det att vi har ju en läkarcentrering inom sjukvården. Så att om jag går och får ett evidensbaserat uselt samtal, det vill säga har usel effekt,
Det vill säga ett enkelt stödsamtal hos en doktor, så ersätts det med en hygglig peng, med någonstans kring 2000 spänn. Men om jag istället går på en psykologbehandling i ett program som har god evidens, då ersätts det med 750 kronor. Det vill säga vi har sjukvården som system och inte en enskild yrkesgrupp som måste förbättras. Det är en del av moderniseringen av hälso- och sjukvården att professionerna deltar med sina respektive kunskaper på ett mycket, mycket tydligare sätt än att vi så att säga, är helt centrerade kring experten i rummet. Och där är vi på väg, men tro mig. Det finns en del motstånd. Det finns en del som återstår. Tack så länge, Martin. Tack. Du kommer också tillbaka om en liten stund.